Du är här för att tipsa om de här böckerna. Du är också här därför att du är aktuell med din föreställning Enligt Bodil Malmsten. Det är läskigt. Ja, är det läskigt? Ja. Varför det? Dels är jag inte klar med det. Jag har stommen klar och jag håller på att jobba med det. Tillsammans med Kristoffer Malmsten som heter Stuffe i Fattaru. Så han har en gammal hiphopkarriär bakom sig. Och han lägger musik mellan grejer. Och vi gör lite grejer ihop. Så vi repade igår. Och så, sen är det, alltså det är typ best of i mina böcker. Mm. Best of. Fan, är inte det väldigt svårt att välja? Det var fruktansvärt. Alltså jag, den här sommaren som var så här tropisk i Stockholm satt jag inne hela sommaren och läste igenom vad jag skrivit. Och det var, jag rekommenderar inte det. Alltså, är du kritisk mot dig själv? Eller? Ja, både och. Alltså, ibland skämdes jag ju nog hemskt. Men ibland blev jag ju jättearg för jag tänkte det här är ju så fruktansvärt bra. Alltså, det var både och. Ja. Liksom. Vad underbart att höra. Men den här föreställningen ska ut på turné också. Ja, den ska ut. Jag fick turnéplan igår och jag fick ju närmsambrott. Börja på Södra Teatern i februari i Stockholm. Två föreställningar som såldes ut. Jag tror inte vi har tid att dra hela. Men sen ska du gå in på Södra Det var bara för min skräck. Ja. Mm. Det finns turnéplan över hela. Men den kommer till hela Sverige, alltså från Malmö till och då är den klar. Korpilombolo. Det får vi hoppas. Om du nu tycker då att dina egna texter är underbara så har du också valt för kanske lite ödmjukhet några andra underbara böcker. Ja. Vad har du tagit med? Jag tror att vi börjar så här där, för att Nobelpristagaren var latinamerikan, är latinamerikan. Och då har jag en kille som jag älskar väldigt mycket som heter Roberto Bolaño. Och bland annat, man kan börja med egentligen, jag tycker man ska börja med en lite mindre bok, okay. Den här kanske. Lite tunnare. Eller de där två. Om natten i Chile. Det är en gammal gubbe som har gått igenom hela Chiles politiska alltihopa och varit lite medlöpare. Och nu ligger han på sin dödsbädd och gör uppgörelse med sig själv. Vad spännande. Ja, det är jättespännande. Och sen De vilda detektiverna, det är en sån här bok. Man går in i den och sen blir man lite isolerad för att man måste följa med en ung killes äventyr, kärlek. Det är mycket sex i den där. Vad härligt. Ja, och jag brukar vara så himla pryd så att jag brukar tycka det är otäckt. Men det, jag tycker inte riktigt det är det. Det är en oskuldsfull ung kille som får tillgång till fantastiska kvinnor i sin ålder. Fast den här prydheten uppstår ju kanske också i författarens uttryckssätt. Skriver man bra om sex så blir det inte pinsamt. Det är väl det att det är så sällsynt. Och kan vi säga. Mm. Bolaño. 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 Bolaño heter han. Mm. Och då för de som läser engelska så finns det en fantastisk intervjubok. Och det gör vi ju i Sverige. Som heter The Last Interview. För denna kille, han föddes 53, han dog 2003. Han skrev ihjäl sig kan man säga. Han var född i Chile. Och så frågade de honom. Och sen flyttade han till Mexiko, sen flyttade han till Spanien. Så frågade honom, vad är ditt hemland? Då säger han, mitt hemland är mina barn. Och så säger han namnet på barnen. Sen sätter han igång och skriver och skriver och skriver på sin slutgiltiga bok som kommer ut innan han dör. Och tar inte en transplantation för att han vill skriva färdig boken. Och dör. Så dramatiskt alltså. Ja, det är så dramatiskt. Hörde jag rätt? Varför valde du honom och inte Vargas Llosa? Därför att alla läser Vargas Llosa. Ja, okay. Och den här, han var i protest mot Vargas Llosa. Alla Vargas Llosa, Marquez, alla de stora latinamerikanerna, de kallades för boomen. Och då kommer nästa generation och säger åt helvete med boomen. Och skriver... Det blir ju lite kryddigare Roberto Bojano. Du har några mer klassiker här också. Ja, vi tar den här. Marguerite Duras som är solfransk författare. Härlig den liten här... väska. Exakt. Det här är ju världens julklapp. Och den här boken hittades i hennes gamla hus. Och den ligger i en sån fin påse. Ja, visst, kolla. Det där är ju ett unikt dokument från den tiden. Det är det. Och det är förlaget till hennes andra böcker. Och det är alltså dagbok. Hon går och väntar på sin man som är i kriget. Och väntar en annan mans barn. Och det är bara så bra alltså. Jag tycker också att nu när det är jul och allting är så underbart så kan man ta del av lite saker som inte har varit så underbara. Smälta fasan lättare då. Anteckningar från kriget. Vad har du med för dig? Här är min favorit som heter Thomas Bernhard. Det finns tre böcker på svenska. Det här är väldigt speciellt. Fastnar man för det så fastnar man. Fastnar man inte, fastnar man inte. Vad är det som är så speciellt då? Alltså han skriver som om en enda rusning genom hela boken. Han börjar på första sidan och så hämtar han inte andan först på sista sidan.
Den där heter Undergångaren, handlar väldigt mycket om musik. Den där heter Skogshuggning, handlar om skvaller. Och den där heter Gamla mästare, handlar lite om konst. Och sen det förlaget kommer ut med en jätterolig bok. Den får ni köpa i höst av dem då, som heter Mina litterära pris. Och jag, eftersom jag... Skulle du kunna ha skrivit då? Ja, ungefär. Men han har beskrivit i kåserande form varje gång han fick ett pris. Hur det gick till och att de inte kommer ihåg hans namn. Och... Det är jätteroligt. Ja, det låter som det är lite... Man blir road. Man blir väldigt road. Jag blir ju road till... av de där också. Ja. Men det här är skitkul. Och jag vill ju skryta med att jag kan franska, så jag har läst den på franska. Oh la la. Ja, och... Efter dina år i Frankrike, vi har flera som har smög på din blogg från Finistère. Ja. Men du är helt flytande. Jag är helt flytande, men på min egen nivå. Liksom. Alltså, jag är ju inte perfekt. Mm. Men jag hävdar alltid det här att man kan lära sig ett språk när som helst i livet. Men man måste bo där, eller? Det är nog bra om man bor där. Men jag lyssnar på radion. Det gick bra. Nu läser jag utan att slå upp. Början slog jag upp varenda ord. Det är mäktigt. Ja. Sen måste jag ha den här också. För det är en kille som var 20 år när han skrev. Mm. Och han jobbar på en förlossningsavdelning. Och berättar om det dagliga livet på förlossningsavdelningen. Måns Wadensjö. Förlossning. Helt ljuvlig bok. Fick en liten kortis. Ja, det kan vara bra också. För att då behöver man inte köra det här som man försvinner från hela familjen. Men det kan, jag vet inte, vissa kanske uppfattar det nästan som provocerande när en ung man kliver in på förlossningsavdelningen. Ja. Vad blir det för bild som tecknas? En fin bild. Väldigt fin alltså. Och just hur han ser allting, hur är jag bland kollegorna? Det är helt... Jag älskar den här boken. Okay. Ja. Och sen här är en gammal favorit till mig som finns i handeln, kollade jag. Klanerna i Palos Verdes, Joy Nicholson. Hon surfar, tjejen. Det är en ung tjej, jag kommer inte ihåg hur gammal hon är, som har jobbiga hemmaförhållanden. Och vad hon överlever på, det är att hon surfar. Och hon blir lika bra som killarna. Först får hon inte vara med, va? Och sen visar det sig att hon tar dem. Och så blir hon accepterad. Är det där en bok som kan läsas även av en tonårs... Ja, absolut. En tjej kanske som behöver... Absolut. Perfekt. Men jag lovar. Joy Nicholson. Ja, och jag vet att den finns i affären. Sen är den ju väldigt snygg också. Det tycker läser jag du inte. Om böcker? Så ja, du gör det ibland. Det gör jag. Och jag menar, flera av de här har jag... Jag läser inte spanska, men jag har läst dem på engelska faktiskt. Mm. För att, då har de inte kommit. Men... Vi hinner med en till, tror jag. Sen kommer vi lägga ut hela den här listan på... Vad bra. Lägger ni ut dem som inte jag har hunnit Absolut. Också? Absolut. Mm. För att det här är en som jag råkar vara med i, men som är min mormors historia. Det är massa författare. Birgitta Stenberg, Märta Tikkanen, Maria Sveland, Bitterfittan författaren, och Åsa Linderborg, och jag. Mm. Och vi har skrivit om vår mormor, respektive mormor. Så det blir en slags kvinnohistoria från den perioden. Från våra mormödrar som kanske var födda på 1800-talet. Och alla var inte helt lika varandra. Nej. Alla har sin berättelse. Ja, jag läste precis någon som hade valt den som årets bok, som sa det här är ett stycke kvinnohistoria. Verkligen intressant. Roliga skribenter också. Du, hur känns det att vara tillbaka i Sverige nu, denna midvinter, liksom snöiga, tyngda värld? Jag tycker inte den är... Alltså, jag älskar ju snö. Det skrev jag om när jag var i Frankrike, att det jag saknar är snö och farlig rågrut. Mm. Alltså... Det går ju att få tag på både och nu. Jo, men man vill ju... Ja, men det är inte den här snön. Och köper man farlig rågrut på Ikea i Nantes, det känns inte samma, Nej, det är inte samma grej. Liksom.